1933 köpte min far gården och 1933 kom vi till Dingtuna. Då fick vi en präst som hette Värling. Och han tyckte att det fanns så mycket Pettersson och Johansson och Karlsson. Så det var svårt att hålla reda på vid husförhör och grejer. Utan han ville inte kunna byta namn. Och eftersom det var Folkestad, det var det som var grunden till att vi skulle ha det namnet med. Och sen finns det en berghäll bakom, en brant som säger. Och då tyckte man att det passade så bra som Folkbrant. Min far var väldigt intresserad av att handla lite med hästar. Och kor hade vi fram till 1948. Och det är till slut så, sista tiden, 10 år, så hade vi inga djur på gården. Man kommer ju ihåg hur man lekte. Man byggde kojor och man grejade. Man lekte på ett helt annat sätt på landsbygden. Vi hade ju tillgång till utrymmen så mycket och fick jobba. Så det är så man har sett sin barndom. Man har haft en lycklig barndom på det viset.